jag är en stor fan av levande historia. Kanske inte institutionen som Stefan representerar bara, utan ett levande historiskt betraktelsesätt. Jag brukar säga att jag sysslar med internationell samtidshistoria. Och med det menar jag inte det som de flesta andra historiker menar, det vill säga att man är expert på den samtid som man ägnar sig åt, till exempel 1630-talet. Utan min samtid är nutiden, så jag kallar mig ibland, när jag vill reta mina kollegor riktigt mycket, för nutidshistoriker. Och det gör ju att man flyttar fokus rätt så ofta, eller man skulle kunna tro att man flyttar fokus ganska ofta, men man gör egentligen inte det, för det tenderar vara så att de historiska frågor som är i ropet är sådana frågor som har funnits med väldigt länge. Och jag själv har sysslat med Ryssland, och det är förstås en händelse som ser ut som en tanke med tanke på hela förmiddagen här. Jag har också sysslat med mycket med folkmord och brott mot mänskligheten och statsorganiserad terror. Jag har skrivit mycket om världskrigen, framförallt om första världskriget, urkatastrofen och dess betydelse för det senaste århundradet och allt. Det jag brukar säga brukar jag numera komplettera med Sovjetunionen, alltså det bolsjevikiska Ryssland, som ju också är ett barn av urkatastrofen, kan man säga. Sen har jag inte sysslat så mycket med propaganda. Däremot har jag varit intresserad av historiebruk. Och ett existentiellt historiebruk, ett moraliskt historiebruk, ett ideologiskt historiebruk ligger väldigt nära propaganda. Och idag på vägen hit så har jag konstaterat då att mina intresseområden, de koncentreras idag till en enda sak, som är det enda jag har pratat om under det senaste året, nämligen Putins krig. Och Putins krig har ju med krig, nästan världskrig, att göra. För vad vi ser idag, det är ju ett krig som liksom vidga som ringarna på vattnet till att omfatta allt fler aspekter och allt större delar av världen. Och de som har följt Putins krig inser ju också att folkmordet är väldigt nära, eller åtminstone brottet mot mänskligheten. Putin hatar ukrainare alldeles uppenbart, inte för vad de har gjort eller vad de gör, utan för vad de är. Och folkmord är ju ett identitetsmord, alltså ett mord på människor för att de har en specifik identitet. Och det är väldigt tillämpbart på Hostamel, på Irpin, på Butja, på Izmin, på Mariupol och många andra ställen som idag förknippas med både krig och, skulle jag säga, folkmord. Propagandan är hela tiden närvarande, eller historiebruket, den historiska propagandan är hela tiden på plats. Jag satt på vägen hit och läste en av Putins chefsideologer, eller putinismens chefsideologer, som berättade om varför det är krig. Jo, därför att vi i väst, ända sedan tidernas begynnelse, har attackerat Ryssland. Det började med Birger Jarl på 1200-talet, berättar han. Och sen var det den stora oredan i början på 1600-talet. Alltid när Ryssland är i en svaghetsperiod. Och sen är det förstås Peter den store och Karl den XII och det stora nordiska kriget. Sen är det Napoleon och sen är det Hitler och sen är det Biden. En rak, stabil linje som alltid innehåller en ingrediens till, nämligen alltid finns en ondskefull ukrainare, en Ivan Mazepa, som alltid står på den västliga sidan och bidrar till det. Och ryssarna är förstås alltid offer, men ryssarna är också hjältar. Den första som slog tillbaka Birger Jarl och de tyska korsridarna var ju Alexander Nevsky, som fick sitt namn på grund av att han gjorde det vid Neva. Nevsky alltså. Så det där är ett exempel på en historisk propaganda som tydligen är oerhört effektiv i Ryssland idag. Men tillbaka nu till vårt ämne, det vill säga folkmord och propaganda.
ibland skulle man kunna uttrycka det som att utan propaganda inget folkmord. Och det betyder att propagandan kommer först och sen kommer folkmordet sen. Och jag har svårt att tänka mig något modernt folkmord som inte har förövats utan en väldigt effektiv propaganda. Och propagandan är naturligtvis ord och bild som dödar. Och för att propagandan ska vara tillräckligt effektiv för att döda så måste det ju vara en propaganda som på något sätt sätter vanliga mänskliga umgängesregler ur spel. Alltså normalt samförstånd mellan människor måste åsidosättas. Så propagandan måste vara så skicklig, så väl formulerad så att man inser att man kan döda för någonting, mörda för någonting. Det motsatta förhållandet utan folkmord, ingen propaganda, är lite svårare att resonera kring. Men kanske skulle man kunna säga så att om folkmordet kommer först och propagandan kommer efteråt så handlar det om en specifik aspekt av folkmordet. Det som psykologer brukar kalla för rationalisering. Att man liksom i efterhand lägger folkmordet till rätta. För att man ska förstå att det som har hänt, det är nödvändigt eller progressivt eller till och med någonting gott som tjänar mänskligheten. Och i det sammanhanget kommer förstås propagandan in. Alltså propaganda är det äldsta av de här två orden. Propaganda uppfanns 1622 av en påve. Gregorius den 15:e, som under 30-åriga kriget insåg att kristendomen håller på att tappa fart och tappa anhängare. Men vi har ju hittat en ny värld, den nya världen, och vi skulle kunna satsa på att sprida kristendomen dit. Så han skapade ett propagandainstitut, det första i historien. Folkmord är ett betydligt yngre begrepp. Folkmordsbegreppet uppfanns av en polsk-judisk jurist som heter Rafael Lemkin som kämpade under hela sitt liv för att etablera begreppet folkmord som ett juridiskt begrepp. Han lyckades med Förenta nationerna 1948 och det stadfästes som ett juridiskt begrepp 1951. Men det tog 50 år från 1948 till 1998 innan begreppet användes i juridiken för första gången för att fälla en folkmördare i Haag. En folkmördare som var en borgmästare i Rwanda under folkmordet i Rwanda. Så att det är två begrepp som inte självklart hänger samman med varandra. Jag sa tidigare att ett folkmord måste propageras för på ett effektivt sätt. Och jag har funderat mycket på den senaste tiden sedan jag insåg att jag skulle prata om propaganda här idag. Hur en effektiv propaganda ser ut. Och en effektiv propaganda ser kanske ut på ett speciellt sätt om man ska sälja en särskild vara. Men om man ska sälja ett folkmord så att man sanktionerar ett folkmord, vill säga får många människor att ge sitt gillande till folkmordet. Att man kan legitimera ett folkmord, att man liksom kan skapa en berättelse som gör att folkmordet blir någonting naturligt, någonting som ska till för att lösa ett specifikt problem. För att man ska kunna mobilisera människor för folkmordet behöver man också propaganda. Och den tredje varianten är ju det här fjärde varianten är ju den här rättfärdiggörandet i efterhand, så att säga. Men om man ska ordna det så tror jag att man måste konstatera att propaganda som är effektiv och skickligt upplagd går tillbaka till ideologi och kultur. Alltså till förgivetagande, till föreställningar som vi har haft under väldigt lång tid.
Alltså förintelsen går tillbaka på en antisemitism som har djupa rötter. Först kulturella rötter och sen i slutet på 1800-talet så arbetar sig antisemitismen in i politiska församlingar. Inte i första hand i Tyskland, men på andra håll. Så att det successivt liksom blir ett sätt att tänka kring en offergrupp. Lika spännande är det om man funderar kring kommunismen, därför att kommunistiska regimer har förövat förfärliga ting genom den moderna historien. Men frågan är om den ryska kommunismen var rysk eller om den var rysk-ortodox. Om den var kommunistisk eller om den var rysk-ortodox. Folkmordet i Kina som utfördes på 50- och 60-talet, alltså beskrivs rätt ofta som en konfuciansk verksamhet. Och när man tittar på folkmordet i Kambodja på 70-talet så finns det många som säger att man måste också observera buddhismen som kan ta sig väldigt aggressiva uttryck, till exempel i Pol Pots Kambodja. På samma sätt, alltså det armeniska folkmordet som förövades av en ung turkisk regim i Osmanska riket under första världskriget går tillbaka på ett hat mot armenier som byggts upp under väldigt lång tid, åtminstone sen 1890-talet, då armenier gång efter annan råkade ut för förföljelser. Och det blev mer och mer uppenbart att armenierna, de är förrädare, de ställer inte upp bakom den osmanska och den turkiska tanken. Så att jag tror alltså att för att man ska resonera om det här, så det här är en ganska avancerad tanke som inte är alldeles enkel att genomföra. Jag har själv försökt att titta på de kommunistiska folkmordens ideologiska och kulturella rötter. Och det kräver en väldigt stor kunskapsbas om man ska göra det överhuvudtaget. Men vad man kan säga det är att antagligen så hör de här begreppen väldigt tidigt ihop. Ska man vitsa till det så kan man kanske till och med säga att i början var ordet och folkmordet. Därför att läser man Bibelns gamla testament så inser man att Gud var kanske den allra första av folkmördarna. Själv hamnade jag i den här konstiga branschen, blev intresserad av folkmord av en händelse skulle jag säga. Det började egentligen 1988 med att jag av Nationalencyklopedin blev ombedd att skriva uppslagsordet Armenien och även uppslagsordet Azerbaijan, 300 rader. Och jag visste ingenting om Armeniens och Azerbaijans historia, så jag tänkte jag måste ju läsa på. Och när jag läste på för att skriva det här, det var väldigt mödosamt, för det fanns väldigt lite skrivet. Alltså så inser jag att allting som hade skrivits om Armeniens historia handlade om folkmordet 1915. Även om det till synes handlade om sådant som hade skett på, ja, under forntiden. Armenierna är ett väldigt gammalt folk. Så fanns liksom folkmordet där som en slags skugga som sorterade tolkningen. Så allting handlade i princip om folkmordet. Jag skulle säga nästan allting som handlar om armenierna, till exempel Nagorno-Karabakh-konflikten idag, går tillbaka på folkmordet 1915. Alltså tolkningsramen, rastret, ligger stabilt under oerhört lång tid. Och det intresserade mig väldigt mycket. Så det var nog en viktig anledning till att jag kom att ägna mig åt folkmord. Sen insåg jag också att ska man ägna sig åt folkmord så ska man ha ett trefaldigt historiskt perspektiv. Alltså det vanliga historiska perspektivet är ju att man börjar från början. Och så går man framåt och så dyker folkmorden upp ett efter ett. Och så försöker man ge orsaker och så försöker man ange verkningar. Förintelsen har orsaker i ett slags djup antisemitism. Och bland verkningarna finns staten Israel från 1948. Det är ett traditionellt sätt att resonera om specifika folkmord. Men historiker kan också börja idag och konstatera att förintelsen och folkmord verkligen är levande historia. Och det var nog faktiskt just levande historia
som väckte mitt intresse för det som jag brukar kalla för folkmordets genealogiska aspekt. Det är faktum att vi idag när vi står inför någonting vänder oss tillbaka i historien för att söka orientering eller mening. Och när vi vänder oss om i historien så gör vi det aldrig godtyckligt och spontant och förutsättningslöst. Utan alltid i enlighet med någonting som jag brukar kalla för historiekulturella mönster. Och där har ju folkmord kommit att betyda oerhört mycket i vår tid med fokus på etnicitet och mänskliga rättigheter och väldigt mycket annat. Och framförallt är det ju förintelsen som liksom har blivit ett slags världens värdegrund. I hög grad utgående från Bryssel som behövde ett slags grundningshistoria och förintelsen dök upp som ett brev på posten när man början på 90-talet eller slutet på 80-talet började diskutera den här typen av frågor. Men folkmord är oerhört intressanta om man ser det ur det här genealogiska perspektivet. Att man vänder sig tillbaka till historien. För det gör man ju till exempel generationsmässigt. Den generation som råkade ut för ett folkmord säger inte mycket. Nästa generation har nog med att bygga upp världen efter folkmordet. Och först den tredje och fjärde generationen är den som frågar, vad gjorde du då morfar? Och har sett hur det ser ut vid middagsbordet när mormor börjar gråta. Det är då man väcker ett intresse som ju inte är ett intresse för folkmordet i sig utan mera folkmordets kultur. Vad står folkmordet för i efterhandsperspektiv? Och sånt tycker jag är otroligt intressant. Sen finns det faktiskt också tredje perspektiv och det är det strukturella perspektivet, alltså det är mer samhällsvetenskapligt. Ett perspektiv som säger att man borde kunna hitta ett slags mönster, ett slags regelbundenhet i de situationer som uppstår när vi närmar oss ett folkmord. Vad är det för faktorer? Vad är det för mönster som vi kan se då? Och forskare har då försökt peka på att ett folkmord blir inte ett folkmord utan en folkmördande ideologi. Alltså en absolutistisk ideologi som säger att ändamålen helgar medlen. Folkmord, åtminstone moderna folkmord, uppstår nästan aldrig utan krig. Eller ett väldigt svårt krigshot. Det är hemskt svårt att hitta något modernt folkmord som inte samspelar på ett oerhört otäckt sätt med folkmord. Revolution på samma sätt. Det finns inget modernt folkmord som inte har revolutionära utgångspunkter. Imperiala utgångspunkter. Nästan alla folkmord har en imperiehistoria bakom sig. Och det är naturligtvis jättespännande. Alltså de allra mest avancerade resonemangen hamnar ju på själva moderniteten. Att moderniteten, den som uppstod med upplysningstiden, har ju många positiva sidor med frihet och jämlikhet och broderskap. Men det finns en mörk underström. En underström som handlar om att den moderna människan är offer för en byråkratisk kultur. Den moderna människan ska uniformeras, kategoriseras, klassificeras. Och de som avviker, de som inte är hos som alla oss andra, alltså de måste utmönstras. Det brukar ibland kallas för trädgårdsmästarstaten eller läkarstaten. Den där staten som säger att vi måste vara homogena. Och homogenitet är ett viktigt ord i folkmordshistorien. Jag ska visa några strategier för propaganda som har med folkmord att göra. Och det är ju inga märkvärdiga strategier utan det är propagandistiska strategier som används i många olika sammanhang. Det här är ju inte min pedagogiska höjdpunkt på jorden det här förstås, men ändå. Alltså, man måste konstruera världen i termer av vi och dom och ingenting däremellan. Alltså ett folkmordstänkande är binärt. Det gäller att hitta lämpliga namn och beteckningar eller symboler för dem som ska folkmördas. Det är fantastiskt om man kan kalla dem för
cancersvulster eller virus eller basiller eller grisar eller ormar eller kackerlackor eller nazister som Putin gör idag eller fascister som alla under de stora utrensningarna i Sovjetunionen på 30-talet kallades för. Alltså det är viktigt med de här symboliseringarna. Att man ska bruka historia mångsidigt, inte minst existentiellt, för det existentiella historiebruket handlar liksom om att arbeta in historien i sig själv, den egna situationen och den egna gruppens situation. Och det moraliska, alltså det ska nästan alltid handla om ont och gott och rätt och fel och ingenting däremellan. Och det ideologiska, det gäller att skapa övertygande berättelser som kan legitimera att man gör något sådant förfärligt så att man mördar en hel kategori av människor. Och det binära, det är väldigt starkt. Och det som går igen i nästan alla moderna folkmord, och där hänger jag på de här moderniseringsteoretikerna som Sigmund Bauman, som har sagt att distinktionen mellan rent och smutsigt är oerhört viktigt i alla folkmordssammanhang. Alltså det är vi som är rena. De andra är smutsiga. Det är därför de är ormar eller grisar eller vad det nu kan vara för någonting. Och det friska och det sjuka, alltså vi är friska. Vi har en frisk organism. Och är det så att vår organism håller på att bli sjuk, då måste vi eliminera sjukdomssituationen eller vissa aspekter som gör oss sjuka. Och då, det är ingen tillfällighet att väldigt många folkmördare genom historien är läkare. Eller läkare ger ett slags bidrag åtminstone till folkmordshistorien. Och sen så måste man då repetera hela tiden. Det är oerhört viktigt för Putin att säga nazist om ukrainarna hela tiden. Trots att ordet inte finns i ryskan. Alltså nazism är fascism på ryska. Men Putin har naturligtvis förstått att det finns en laddning i ordet nazist som till och med kan göra oss i Sverige lite tveksamma till ukrainarna. De är kanske nazistiska. Och ju oftare man upprepar det, desto bättre är det kanske. Man ska försöka formulera slagord och bud. Och de mest berömda buden av alla är ju hutuernas 10 bud under det rwandiska folkmordet 1995. Där man liksom hamrar in att tutsierna, offren, är undermänniskor. Medan vi hutuer, kvinnor, barn, män, är de som ska styra världen. Att man vänder sig till vissa specifika målgrupper. Att man inte adresserar alla, utan att man faktiskt identifierar fattiga grupper, eftersatta grupper, grupper som har en möjlighet att ställa upp bakom folkmordet eller kanske till och med hjälpa till att föröva folkmordet. Fattiga lantarbetare till exempel, ofta under de kommunistiska folkmorden. Kurder under folkmordet på de kristna i Osmanska riket under första världskriget. Och folkmord är då en nationell, religiös eller ideologisk plikt. Det vill säga man försöker arbeta in så många som möjligt i folkmordets sfär. Och sen kan man naturligtvis också utlova framsteg, guldåldrar, paradis. Alltså det är ingen tillfällighet att folkmordens historia handlar om tusenårsriket eller de kommunistiska staterna eller Turan som ungturkarna kallar sitt osmanska rike där det bara skulle finnas plats för turkar eller kanske också araber. Men att man hittar en sådan utgångspunkt som gör att ändamålet att nå ett sånt rike helgar medlen, till och med sådana vidriga medel som ett folkmord. Och sen kan man förstås förneka att det rör sig om ett folkmord. Och förnekande eller tystnad eller utelämnande är ju också en propagandistisk strategi.
om vi hade läst en artikel om andra världskriget idag och sett att förintelsen inte fanns med, så hade vi reagerat starkt och sagt att ja, men det här handlar om någon sorts propaganda. Hade vi gjort det för 30 år sedan hade vi inte alls reagerat, för i Nationalencyklopedin till exempel så finns det i den första versionen inte en rad om förintelsen när det står någonting om andra världskrig. Vi ska gå vidare till motiven och intentionerna. Och det är två besvärliga begrepp. Alltså, man kan inte fälla människor för folkmord om man inte kan finna en intention. Motiv räcker inte till. Och motiv är då ett slags yttre orsak till någonting, en yttre drivkraft till någonting. Medan intentionen, den som måste till för att man ska kunna tala om ett folkmord, handlar om den djupare bevekelsegrunden bakom ett folkmord. Alltså den här ideologiska eller kulturella bevekelsegrunden. Ibland kan man kanske till och med skilja mellan medel och mål. Alltså intentionen handlar om själva målet för gärningen att folkmörda. Och det första motivet eller intentionen, ni kan ju fundera själva under tiden jag pratar här. Handlar det om motiv eller intention, det jag säger nu? Men alltså, Gud vill det, är ett väldigt vanligt argument. Framförallt när det gäller äldre förmoderna folkmord. Korstågen, behandlingen av kättare, motreformationens våldsamheter. Men också modernare folkmord. Folkmordet på armenierna till exempel uträttades under ett heligt krig som i Osmanska riket, första världskriget, var. När Saddam Hussein gasade ihjäl 5000 kurder i Halabja under slutet av irakisk-iranska kriget 1988, så kallas det, har det ett namn, anfall som svarar mot en av surorna i Koranen. Så alltså, religionen och Gud är oerhört ofta med för att sanktionera, för att legitimera, också när det gäller moderna folkmord. Jag ska inte kommentera alla, utan jag ska kommentera till exempel den kollektiva ohörsamheten, upproret och stöd till upproriska grupper. Till exempel de folkmord som förövades på 80- och 90-talet i Latinamerika, framförallt i Guatemala på 80-talet. Det var ett folkmord på olika urbefolkningar, olika maya-grupper, beroende på att man ansåg att de stod bakom den kommunistiska gerillan. Och det finns många exempel på detta, just att det handlar om kollaboration med onda krafter. Och det räcker för att kollaborera för att bli utsatt för folkmord. Att motverka orättvisor orsakade av fördelar som de andra otillbörligt eller orättfärdigt tillägnat sig. Det är en av de intressantaste aspekterna bakom folkmordets historia. Nämligen att det inte är vilka grupper av människor, kategorier av grupper som helst, som mördas i folkmord. Utan det är ofta människor som brukar kallas för medelklassgrupper som i en moderniseringsprocess tar för sig både politiskt och ekonomiskt och väcker majoritetsbefolkningens avund. Judarna i Tyskland till exempel, som ju var oerhört framgångsrika på många sätt. Armenierna i Osmanska riket. Kineser och vietnameser i Kambodja. Kulakerna i Ryssland, Sovjetunionen, alltså de rika bönderna, de som hade uppstått efter livegenskapens upphörande 1861 och sen liksom tog för sig och byggde upp ett kapitalistiskt system kring jordbruket. Och det var de som pekades ut då som de som orättfärdigt hade tilltvingat sig rikedomar. Självständighetssträvanden är också oerhört vanligt. Alltså det finns några av de mest otäcka folkmorden, till exempel folkmordet i Bangladesh.
i början på 70-talet. Som handlade om, ja, ni vet att Indien blev självständigt 1947. Och så uppstod det två stycken pakistanska stater. Ett Östpakistan och ett Västpakistan. Som ju hängde samman. Men i början på 70-talet fanns det en självständighetssträvande från Östpakistan, Bangladesh. Och under knappt ett år så mördades åtminstone 3 miljoner människor av östpakistanska soldater i ett alldeles förfärligt folkmord som höll på ganska länge. Östtimor är ett annat sådant exempel. Östtimor var en portugisisk koloni som blev fri i början på 70-talet. Och det dröjde bara några dagar tills Indonesiens armé var på plats för att ta över det här koloniala förhållandet. Och det ledde också till ett förfärligt mördande i Östtimor som höll på ända fram till 1999. Och Östtimor blev väl inte fritt förrän 2002, tror jag. Modernisera landet, säkra stabil försörjning, utvinna råvaror med hjälp av lokala befolkningar. Och det där med lokala befolkningar får ju oss att tänka på kung Leopold av den andra av Belgien, som ju tog livet av åtminstone 10 miljoner kongoleser på 1880-talet i sin strävan att utvinna gummi och andra rikedomar ur Kongo. I någonting som kanske inte självklart ska kallas för ett folkmord, för att alltså, de här människorna de arbetade just ihjäl, inte för att de var kongoleser utan för att de var arbetskraft. Och ibland kan det vara besvärligt att kalla det för ett folkmord, men låt oss göra det här och nu ändå. En sak som jag skulle vilja kommentera är lösa problem som man har löst dem i närliggande föredömliga länder. Ett av de mer intressanta dragen i folkmordens historia, det är sådana drag som har att göra med imitation eller till och med lärprocesser. Det skedde folkmord i Sovjetunionen, ja, till och med innan Sovjetunionen hade kommit till, för landet kom ju till som Sovjetunion i december 1922. Men från 1918 och starten av den röda terrorn och fram till Stalins död 1953 så förövades det ju förfärliga ting i Sovjetunionen som åtminstone ledde till 13 miljoners död. Alltså människor som normalt inte skulle ha dött, som dog ändå. Det finns de som säger att det inte handlar om ett folkmord, att det bara är en oerhört brådstörtad modernisering. Men ändå. Men det intressanta med det som hände i Sovjetunionen var ju att det spred sig till Kina. Alltså motsvarigheten till Stalins modernisering var ju det stora språnget i Kina. Motsvarigheten till Lenins antiimperialism var ju kampen mot imperialismen i Kina i början av 50-talet. Så det finns väldigt tydliga paralleller. Kulturrevolutionen på 60-talet har sin motsvarighet i den stora terrorn i mitten på 30-talet i Sovjetunionen. Och fortsätter man sedan den här historien till Pol Pot och Kambodja och de röda khmererna på 50-talet, så ser man inte bara likheter utan skillnader också, men framförallt ser man att det som hände i Kambodja är oerhört starkt inspirerat av det som hade hänt i Kina. Och det här är intressant, det är oerhört intressant. Om man ska förklara förintelsen så menar jag att det finns en historisk aspekt som är viktigare än alla andra kanske, nämligen förbindelsen mellan vad tyska imperiet gjorde med Herero-folken och Nama-folken i Namibia i tyska sydvästafrika i början av 1900-talet. Och det som hände med armenierna under första världskriget, det osmanska riket, tillhörde den tyska sfären. Och tyska trupper, tyska diplomater, tyskar överhuvudtaget var på plats i det osmanska riket och lärde.
Och sen det som sen hände med förintelsen. Och Hitler konstaterade ju bara någon vecka innan han gick in i Polen 1939 att vem kommer ihåg vad som hände med armenierna idag? Så att på den tiden fanns det åtminstone ett slags förbindelse. Sen kan man naturligtvis säga att det är ingen självklar förbindelse mellan ett kolonialt folkmord som Tyskland utförde på 1890-talet och tidigt 2000-tal och det som sen hände hos förintelsen. Men det finns också de som säger att ja, men det är den här imperialistiska tanken som är så stark. Läser man Hannah Arendt till exempel så pekar hon väldigt starkt just på det. Det finns andra som säger att det handlar om en preussisk militär kultur som genomsyrar Tyskland från att Tyskland kom till på 1880-talet och fram till och med det andra världskriget. Alltså en militär kultur som går ut på att inte ta några fångar utan att hela tiden krossa, förinta, se till att det inte blir någonting kvar. På samma sätt kan man förstås resonera om kolonialismen. För det finns en alldeles uppenbar förbindelse mellan å ena sidan kolonialismens folkmord som ju började i nya världen redan på 1500-talet och det som sen händer i Rwanda i mitten på 1990-talet. Alltså det är en kolonial struktur som finns kvar trots att själva kolonin inte finns kvar längre. Och det är en oerhört intressant aspekt av folkmordens historia. Att nå ett utopiskt idealsamhälle utan deras närvaro, eller deras närvaro. Alltså det är också just det här ideologins betydelse. Att man målar upp ett idealsamhälle, ett samhälle där det inte finns plats för dem som förstör den här bilden. Utan som man måste eliminera för att nå det här idealsamhället. Och målet är då naturligtvis att det ska bli ett gott samhälle och då måste man eliminera de andra. Och det är nödvändigt och det är progressivt och det är ett gott projekt. Jag ska avsluta med några bilder. Därför att bildmaterial har spelat en väldigt viktig roll i folkmordens historia. För det är inte de länder där läskunnigheten, skrivkunnigheten har varit starkast som folkmord har ägt rum. Det finns undantag, till exempel Tyskland som ju är det stora besvärliga undantaget i nästan allt som har att göra med folkmordens historia. Men just det här att bildmaterial spelar en oerhört viktig roll. Lenin gör rent hus med det gamla Ryssland. Alltså folkmord, utrensning på ryska, heter tjistka. Och det har alltså med rent att göra. Renhet, sauberung på tyska som ju är ett oerhört populärt begrepp hos nazisterna. Och just renhet spelar en oerhört viktig roll i folkmordet på armenierna också. Läkarna som stod bakom folkmordet, de pekade hela tiden på att vi måste upprätta ett rent samhälle innan det kan bli turkiskt. Och visade upp på olika sätt ett bildmaterial. Och när Lenin sopar här och gör rent för det nya Ryssland, det vill säga Sovjetunionen, så flyger ju alla kulaker och Popi, alltså präster och vad det nu kan vara för några människor som inte får någon plats i det nya Ryssland utan som måste rensas ut. Det här är en annan sådan bild där det gamla Ryssland, tsarens Ryssland, förstarna och bourgeois, alltså de borgerliga elementen, de som är klädda i frack, måste försvinna. Och så står det under: kamrat Lenin renar jorden från skiten eller smutsen. Det här är en bild från en krokodil som alltså är en skämttidning i Sovjetunionen. Och det handlar om Moskvas stadskarta som skrubbas av en specifik hand
en järnhand. Jag ska strax återkomma till den här järnhanden. Men de som flyger åt alla håll, ja, det är de som har varit på kasinon och barer och bordeller och mycket annat. Allt i syfte att skapa ett rent och friskt och sunt samhälle. Och det här är de som måste bort ur det här sovjetiska kommunistiska samhället. Alltså de till vår vänster, det är faktiskt högeroppositionen under Stalin. Det är Rykov som var premiärminister under 20-talet. Det är Tomski som var fackföreningsledaren under 20-talet. Och det är Nikolaj Bukharin i mitten som var liksom den ledande högerideologen, närmast socialdemokratiska ideologen under 20-talet. Och alla de här tre försvann ju i den stora terrorn. Till höger om Bukharin är det då Radek, Karl Radek, som faktiskt var en av de få som överlevde den stora terrorn, som också var fackföreningsledare av judiskt ursprung. Och sen längst ut är det förstås Trotsky. Och är det något begrepp som hela tiden förekommer i Sovjetunionen på 30-talet när man ska svärta ner och demonisera någonting, så är det just Trotsky. Han är alltså det onda geniuset. Här har vi honom igen. Mördandets och förräderiets hjälte glömmer inte hygienens regler. Fascismens hejdukar lever enligt vetenskapens regler. Bödlar som avslutar sitt vardagliga arbete tvättar mödosamt sina händer. Och det här är allra sista bilden. När de sovjetiska gulagfångarna kom ut till det allra första gulaglägret byggt i Vita havet på Salavetskiöarna, så möttes de av den här skylten. De såg den på väldigt långt håll, för det var en gigantisk skylt. Där står på ryska «Железной рукой за ним человечество к счастью». Det betyder «Med järnhand ska vi jaga mänskligheten mot lyckan». Och det är alltså, Arbeit macht frei var ju redan upptaget vid den här tiden, men det är alltså ett budskap med ungefär samma bakomliggande idé. Och det är definitivt ett folkmördande budskap.